Då står jag här med Fredrik Händemark, för detta kapten i Malmö efter en förlust hemma i Malmö Arena med 6-2 mot Frölunda. Hur är känslan så här efter matchen? Ja, det är piss såklart att förlora. Ja, det är känslan just nu. Ni är uppe i 3 raka förluster nu. Hur kommer det sig? Ja, det är en bra fråga. Ja, det är mycket som spelar in i det, men nej, men just i den här matchen som vi förlorade idag tycker jag vi skjuter oss lite själva i foten. Vi ger dem, för tredje matchen i rad ger vi dem ett friläge i vårt powerplay, och sen ger vi dem ett till friläge. Och sen tar vi 102 minuter, så det blir svårt att vinna då. Handlar de här frilägena om att ren tur, eller är det något speltekniskt? Nej, men det är ju vårt ansvar. Alltså, vi ser om de drar ut en gubbe och sticker iväg, så vi måste vara vakna på det och respektera att de drar ut en gubbe där och vara med på det. Det är bara fokus och slarv av oss. Men hur ska ni vända den här negativa trenden då? Vi kan ju börja med att liksom minimera alla misstag vi gör ute på isen. Vi tappar alldeles för mycket puckar och sen måste vi sluta dra på oss onödiga tår. Det blir att även om de inte gör mål på alla powerplay, så får de momentum och vi lägger så mycket energi på saker vi inte ska, så vi kan börja där. Och sen om vi ska prata lite om din personliga säsongsinledning, vad tycker du om den? Icke godkänd. Jag måste upp helt klart. Det är ingen snack. Det vet jag om, och jag tittar mig själv i spegeln varje dag. Som tur är i den här sporten är det en ny match på torsdag, så det är bara nya tag. Tack så mycket. Tack.